välkomna till Corona FreeZone Sessions. Det är alltså den 5 juni. Och vilket avsnitt är vi inne på? Oj, bra fråga. You are listening to a Corona FreeZone Session with Eddy Cabrera and Jennifer Love Lopez. Ja, vi har alltså ledmotivet som vi har kört och någonting som är speciellt med den här låten just idag. Det är ju jag som har producerat den. Och idag, mina damer och herrar, så har den faktiskt release. Det betyder att den släpps idag. Så, ja, kul. Ja, grattis. Happy release day. Oh, my, thank you. Så, ja. Men vad är vi live? Ja. Den ständiga frågan. Ja, gumman. Är vi live? Ja, gumman. Okej, då gör vi som vanligt. Jag går in och delar på våra kanaler. Som man kan se på flera ställen. Så, jag delar på som man kan kolla på Red Love. Offentligt. På min sida och på din sida. Ja, bravissimo, tack. Bravissimo. Ja, precis. Tacka Gud för att det är dåligt väder idag. Ja, säger du? Ja, jag hoppas att ni sitter då hemma inlåsta och kollar på oss. Faktiskt. Jag skojar. Jag har faktiskt hört att det är en del som tycker att det är skönt att sitta och lyssna när vi sitter och snackar skit i bakgrunden när man jobbar. Kanske till och med när man lagar mat till barnen eller bara ligger på sofflocket och stirrar i taket och undrar varför livet är som det är. Vem vet? Men livet går vidare. Ja, och varje avsnitt också. Vi går ju vidare efter varje avsnitt och har en ny gäst idag. Och vem är veckans gäst? Ja, veckans gäst är ju faktiskt ingen mer än Chris Sirius. Woohoo! Det är ju jättekul. Så här ser han ut. Jag bytte ansikte. Så där ser Chris han Sirius. Ut alltså. Chris Sirius. Chris Seriös. Christer. Nej, jag skojar. Ja, men han heter väl, vad heter han egentligen? Han heter faktiskt Kristoffer. Kristoffer Edebäck. Lansadress också, eller? Ja, precis. Jag åker hem till honom och hämtar alla hans fina saker. Ja, det finns bara det finns inte så fina saker kvar. Han har varit tvungen, stackars pojken, att sälja allt han äger och har. Ja, jag såg att han hade lagt ut lite grejer på market. Please. Ja, men det är väl för det är väl bebisprylar antar jag. Så han är ju en nybliven pappa och ja. Och så vidare. Sen så... Ja, men det är himla bra faktiskt, Marketplace. Det är ett bra forum att sälja och köpa grejer på som man inte längre använder. Som kan gå till någon annan. Exakt. Så till exempel, jag sitter fortfarande inte i barnvagn. Det gjorde jag bara när jag var typ 2-3 år gammal. Ja, men då till hänt i veckan. Vi brukar ju ha den punkten varje vecka. Eller veckans snackis brukar ju vara som... Sätta halsen. Ja, vi är inte sponsrade av den här drycken. Nej. Men om ni Vänta. Har någon annan härlig, trevlig, god dryck så får ni gärna höra av oss. Vi dricker, hör av oss. Vi, hör av vi till är väldigt oss. Törstiga liksom. Och jag dricker kaffe idag för att jag är oerhört trött. Så jag behöver lite kaffe och koffein. Och den här hunden är så söt. Jag älskar små hundar. Alltså. Jag har precis sovit sesta faktiskt. Mm. Och nu ser jag att den här kameran här uppe. Ja. Har snurrat. Så vi måste vända på kameran. Nu blev den upp och ner. Nu vart den upp och ner. Och får snurra ner. Det är som lustiga huset. Ja, det är lite så. Ja, det är som livet just nu. Just nu är livet lite upp och ner. Så att vi kanske skulle börja sända upp och ner istället. Ja, alltså det känns så himla kaosigt med allting just nu faktiskt. Det har varit väldigt mycket både för våra anhöriga, vänner och kollegor och för oss. Det är mycket som händer, men som sagt, det känns som det börjar lätta upp lite, måste jag säga. Man har lite hopp om att livet kommer bli lite ljusare. Efter midsommar så känns det som att faktiskt det börjar ljusna. Även fast de säger att vi går mot mörkare tider. Skämtar, vi har precis börjat liksom. Ja. Men jag tänkte på, det var ju en positiv nyhet vi fick nu att det här reseförbudet inom Sverige nu är släppt. Så att från 13 juni så kan man alltså få resa och hälsa på kanske lite släkter, vänner och inför semester och sånt som stundar. Mm.
Men man ska ju fortfarande vara väldigt försiktig och hålla avstånd och liksom ta till alla de här viktiga saker. Tvätta händerna, använda handsprit och ja. Och om man är hemma ska man alltså vara sjuk. På tal om att vara försiktig. Någon som inte var försiktig i veckan, det kan man väl lugnt säga. Nu vet jag att det är väldigt uttjatat och så vidare. Folk har tröttnat på att höra det, men... Kan du ta upp bara så man ser vilka som är med oss så vi kan interagera, snacka lite med. Jag tror inte vi har några med oss alls faktiskt. Okej. Okay. Jag tror att alla ligger... Nej, men jag tänkte att om det är någon som vill ställa frågor. Nej, vi har Jakob Westlin och... Jakob Westlin och London Juan Simberi. Och det är Camila Pergerus, det är Juan Berg och Juan Torne. Han jobbar med musiken och så, ja, den hemma snobben. Vi har Maritza och så spelar höjbor. Ja, Maritza, och, du är grymt duktig. Ja. Jag tycker du är... Ja. Fan, hon skulle ju komma hit. Fan, vi funderar ju på att köra lite så här sommarpaus nu, men varför inte hitta på någonting utomhus med en massa med Didi, så jag tänkt. Ja. Ja, sommar eller något. Ja, men typ en line-up, typ köra hela dagen ända fram till lätt, kvällen. Lätt. Ja, vi ser ju här bakom då, så är det faktiskt preppat för en skön DJ som kommer komma 19:45 kommer Kristoffer, eller Chris, han kanske inte vill bli kallad. Precis, och då kommer vi ställa lite så här smaskiga frågor till honom. Är det någon fråga kanske ni vill ställa så får ni gärna skriva det här nere i kommentarsfältet. Jag tror väldigt många undrar varför han heter Chris Sirius. Ja. Är det fattar seriöst? Helt seriöst. Varför? Alltså, jag fattar inte vad fan. Ja, men det ska vi fråga honom när han kommer hit. Varför alltså, är han så jävla sur för? Vad är meningen med att stå tjuga bakom DJ-båsen? Önskar låtar? Nej, klart jag hatar när folk önskar låtar. Niklas Ram, vad fan hände med dig? Ja, Niklas, hej! Mannen välkommen. Dök upp i lådan, sen dök jag ner i lådan igen. Ja, ja. Du får höra av dig till oss. Ja, verkligen. Annars så hör vi av oss till dig. Ja. Kommer inte du till oss, kommer vi till dig. Precis som Kronofogden. Ja. Men jag tänkte, vi skulle ju prata lite om vad som har hänt i veckan. Även om det är lite uttjatat så har vi ju ändå liksom veckans snackis här. Ja, det måste ju varit demonstrationerna i, var det onsdags? Mm. Alltså ren idioti, hur fan kan man samlas? Men folk dör ändå och så vidare. Dör ändå, vad fan. Mm. Ja, jag vet inte, jag tycker det var jävligt korkat. Men jag tycker också det var lite läskigt också hur, att se hur polisen agerade på centralen. Ja, alltså spraya folk och... Det känns som om hela samhället liksom blir lite mer aggressivare. Ju mer vi utsätts för liksom, att man får nog helt enkelt. Ni börjar bli för stora för en enkel. Nej. Men jag tänkte, har vi det här klippet som vi kan visa? Som, ja, men det är väl ett klipp som har cirkulerat ganska frekvent. Jag tror det var Tilde Fröling som lade upp det på hennes Instagram. Ja, men det är här på centralen. Vi kan titta, för vi varnar känsliga tittare för aggressiva bilder, polisvåld. Men... Ja, jag förstår ju om man liksom är en hotfull situation att man måste agera. Ja, men det kanske de var också, det har ju inte vi någon blekaste aning om. Nej. Men de där tjejerna såg faktiskt väldigt farliga och aggressiva ut. Men i alla fall, det här mordet då på han som kvävdes ihjäl i USA av polisen. Mm. Det var ju verkligen övervåld kan man ju säga. Men det är så helt sjukt. Jag har faktiskt inte... Var så insatt det där förrän idag när vi tittar på det klippet. Alltså det var ju rätt läskigt. Alltså. Man skulle kunna säga att den sista personens skor man skulle vilja gå i just nu. Det är ju han Derek Chauvin. Han som stod där med knät mot halsstrupen på den här liran. Alltså. Helvete. Ja, de har ju fått satt han i en så här isoleringscell för att det finns ju chans om han går fritt i fängelset att han jag kanske ledsen, men jag hoppas, blir mördad. Jag hoppas verkligen att han får ett tufft. Titta på han. Han är just där, för övrigt så är han den mest hatade personen i hela världen just nu.
Ja, helt rätt. Frugan lämnar ju honom också, hans just skönhets... Skönhetsdrottningen. Ja. Fan, man vet inte vad då. Så man kan ju säga, om man tycker att man har en dålig dag och har det tufft just nu, så... Ta en titt på den här killen, ja, killens ansikte. Han har ju nog ganska tufft. Ingenting, allt är relativt. Ja. Jimmy Ullberg tyckte det var rätt av polisen, det tyckte jag också. Vänta, han hade 18 anmälningar. Nu har vi nog faktiskt någon som är lite påläst om det här. Oj, men vad kul. Och det är Jimmy Ullberger. Vi kanske ska ta och ringa upp honom istället. Så, känna av, veta mer om det här roliga fallet. Men jag tror att det här klippet som vi kollade på, så hade de också de här två poliserna som kom senare. De var alltså fyra poliser mot en man. Ja. Då hade de ganska många anmälningar mot sig. Och det roliga, det var ju att det var inte att de gjorde det här i försvar eller att han var väldigt aggressiv. Nej, utan man fick ju se att han ropade ju på mamma och sa att ja, men jag går in i bilen. För grejen var det, han vägrade ju gå in i bilen. Så det kändes som det var liksom väldigt mycket övervåld. No shit. För att, och sen så det tragiska. Du tycker det är mycket roligt det här. Vi pratar om så mycket roliga saker. Därför. Det tragiska var ju att han hade gått in och köpt cigaretter för falska pengar. Mm. Och det var där liksom allting började. Ja, sen eskalerade det. Så dog killen, stacken. Hemskt. Ja. Hemskt. Ja. Vilket tragiskt öde. Usch, nej. Över till någonting roligare. Eller om man ska kalla det roliga. Det roliga är också att den här mannen, en kille som heter Sean, 65 år gammal. En belgisk Sean, va? Han har terroriserats av att någon beställer pizzor till honom. Så han får ju då ett stort antal. Nu ska vi se här. Under 9 års tid så har han fått pizzor hemlevererade. Så att killen har fått men av det här, stackaren. Fan, han börjar skaka så fort han hör en moppe åka förbi. Liksom. För då tänker han, nu kommer Fodora där. Pizza till honom. Han har fått pizzor för cirka 450 euro. Galet. Ja, galet. Jag vet inte om det är per gång. Alltså, jag kan ju tänka så här, vadå? Det är inte så mycket om man beställer för 450 euro. Det är en gång. 4500 kronor. Ja, det är inte så många pizzor. Inte? Jag räknar ut. Ja, men okej. Okay. 45 pizzor ungefär. Ja, men det kan man väl käka. Men troligtvis har alla de här pizzorna gått i soporna. Och vem gör något sånt? Och stackars barn som svälter. Ja, man kan inte kasta pizzor. De ska man ju äta upp. Speciellt du som älskar pizza. Jag brukar alltid säga det. Speciellt du. Vill jag få någonting gjort av Eddy, ja, då får jag muta med pizza och cola. Det är det enda. Ja. Och säga, okej, jag bjuder på pizza. Ja. Okej, I'll do it. Okej, favoritpizzan? Ja. Jag kan säga, vi bortsett från... Menomale, 800 grader. Ja, de är bra. Ja. Det är bra pizza. Bra pizza. Jävligt bra pizza. Och ciao ciao. Ciao ciao också. Ja, ganska. Det är lite tunn i degen, så det är lite alltråkigt. Så. Däremot så måste jag säga, får man säga turkpizza? Nej. Okej, men bästa pizzan i Vasastan. Om du vill ha den bästa kalsonen. Älskar du kalsone? Jag ska berätta en historia. Bussarna. Ja. Ja, men också så här. Jag och Jennifer, vi promenerade på Hagagatan för några månader sedan. Vi var lite bakis. Ja, det var innan coronatiden. Vi hade spelat och var lite bakis. Så promenerade vi på Hagagatan. Och där tittade jag in i skyltfönstret på en pizzeria. Och får syn på den perfekta kalsonen. Alltså, du har aldrig sett bättre kalsonen. Jag såg med ögonen hur den smakade. Vi kom till hörnet av gatan. Och då sa jag till Jennifer, jag är ledsen, men vi måste gå tillbaks. Och det gjorde vi. Ja. Hallå, det är du med? Ja. Jag vill ju kunna se, jag ser inte kommentarerna här. Och jag vill ju kunna men du ser här, det kommer ju upp här.
se de här. Så att, ja, okej, okej, du är sån. Spela så Jimmy där. Skriver att snart kommer det pizza till dig. Ja, nej. Tack Jimmy, då skulle jag Jimmy skriver också spela pizza man, men det vet jag inte vad det är för låt. Nej, det vet jag faktiskt inte. Men det är en bra låt. Så spelades förut till. Ja, i alla fall. Så när man ser, men hur ser man om Cassone är bra? Så här ser den ut. Ja. Nej, men sluta nu för fan. Den är perfekt uppblåst. Perfekt gräddad. Pizzajäveln där uppe. Lite tomatsås vid sidan av. Pricken över dit. Excellente. Pizza calzone. På Hagagatan. Vilket nummer på Hagagatan är det? Ingen jävla aning. Det är korsningen kan man säga. Subrunsgatan, Hagagatan. Tova Halmstad i online. Mm. Hejsan Halmstad. Okej, men jag kan kalla mig själv för Pizza Head. Kolla. Pizza Head. Du, vad heter pizzerian? Jag tror den heter Quattro. Quattro, är du säker på det? Yes, number, yes. Number Quattro. Quattro i Vasastan. Ja, men det måste jag säga. Dit ska ni gå. Fett jävla god calzone. Att tänka på är att... Okej, jag kollar. Nej, jag sitter kvar. Pizza Head, it's in the, in Pizza the house. Head. Att tänka på, det finns en som heter... den heter... Calzone är speciell. Den med räker. Den med räker. Wow. Och champions. Räker och champions är så jävla gott. Titta mamma. Mamma var med mig där igår. När jag, men nu tar jag bort den här bilden. Ta, och, ni som inte vill bli av med den här pizzan, ta en skärmdump nu. Där försvann den, tyvärr. Ja, men jag håller med. Jag äter ju inte griskött, så jag tar ju den här specialen med räkor och champinjoner. Varför äter inte du griskött för? Jag är ju halvvegetarian om man får säga så. Moselle? Nej, men jag föredrar att äta mer vegetariskt. Jag mår bättre av det helt enkelt. Mm. Just därför. Mm. Men som sagt, ja, om vi ska prata mer restauranger så där, vi måste ju försöka stötta restaurangerna nu i de här svåra tiderna. Snälla, gör det. Ja, snälla. Okej, favoritpizzerian har vi avslöjat. Favorittajen. Utan tvekan. Shabbatai. På Wallingatan. Ja, alltså den är grym. Det är den bästa thaien i stan. Det var så kul. Vi var där och så beställde vi massa olika rätter. Och sen så saknade Eddy en rätt där. Och så kom hon servitrisen och sa det. Ah, du ska få sex av mig. Ja, nej, men nu förstörde det hela. Du drog hela poängen på en gång. Ja, så här var det. Jag beställde, man kan göra en kombo va? Man kan beställa nummer 1, 2, 3, ja, det finns sex rätter att välja mellan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 naturligtvis. Sen finns det en kombo va? Du kan ha mellan tre, du kan ha tre rätter utav dem. Mm. Antingen kan du välja en rätt eller två rätt, men jag tog tre såklart. Jag är hungrig man. Och då beställde jag nummer 1, 2 och 6. Och så fick jag 1, 2 och 5. Mm. Och sen så står hon där och är helt, va? Nej men, du ska få sex av mig. Och det var ganska kul. Ja. När man stod där. Ganska roligt. Det blev lite fel. Ja, det lät ju kul. Ja, och hon hörde det själv direkt. Nej, säger hon bara. Jo! Och jag bara, nej! Nej! Och hon bara, nej din fru. Din fru, du ska, hon kommer göra kaos med han. Ja, men det var kul. Alltså. Ja, men det var roligt. Ja. Okej, bästa indiska då? Ja, okej, utan oss... Bästa indiska restaurangen. Vet du vad? Vad heter den där indiska på Söder där du och jag var? Där man fick ett sånt... Kummin? Där man fick namnbröd lika stora som pizza. Är det Kummin? Va? Kummin? Nej. Den som ligger på Skånegatan? Nej. Där du och jag var sist, på Söder. Söder, där finns två indier mitt emot varandra. Maharajan och Damadaradachadan. Jag vet inte, jag tycker annars Bollywood är en favorit. Bollywood är en favorit. Ja. Det är också. Och spanska restaurang, vilken är den bästa spanska restaurangen i stan? Finns det någon spansk restaurang? Spanjorskan. Rätt svarat. Ja, men den var faktiskt där. Vi var där åt en gång, men Eddy tyckte det var lite för små portioner. Men snälla, alltså... Det var tapas kanske. Okej, om vi tänker så här. Om vi delar en kyckling, en halv kyckling. Ja. För vi åt kyckling, om du minns det.
ursäkta. Om vi åt en halv kyckling. Mm. Eller, du delar en halv kyckling. Och så har du ju kycklingbröstet. Mm. Sen har du ju klubban. Mm. Sen har du den där lilla vingen. Mm. Den där lilla vingen. Med lite potatis. Var det så serverades till mig där. Mm. På spanjorskan. 0 poäng för spanjorskan. Jag är ledsen. Ja. Men du kanske har bättre à la carte. Men. Nej, fy fan vad. Nej. Större portioner, då blir den här mannen glad. Njet. Njet. Men smak, alltså själva rätten var ju god. Ja, själva rätten var helt rätt, men smaken också rätt, men portion stor. Men alltså för liten. Ja, vem kickar musiken ikväll, frågar Rickard. Det blir Eddie kommer att spela lite, jag kommer att spela och våran gäst är Chris Serious. Ja, yeah, där är han. Yes, gammal resident på Solidaritet, där jag själv spelade många år. Började faktiskt från dag ett då vi öppnade. Och på den tiden, det ska vi ta lite senare med honom faktiskt. För att, så han får berätta lite bakgrund. Ja, så han får berätta lite. Men det är i alla fall han som är veckans gäst. Men Jennifer ska ju spela ikväll, en hel del har jag hört. Ja, alltså vi brukar ju spela en halvtimme var. Så att Jennifer ska få spela 30 minuter var. Var? Eller jag själv. Ja, aha. Nej, 130. Nej, jag vill faktiskt passa på att göra lite reklam inför imorgon. För imorgon ska jag spela på Live Takeaway. Och Live Takeaway. Det kan man alltså gå in och kolla på hemsidan. Livetakeaway.se. Livetakeaway.se. Jag spelar från 21:50 till 23:00. Och där kan man spela kommersiellt och lite vad som helst. Så där blir det lite mer åt det kommersiella, melodiösa, fast lite techigt. Så där kan jag i alla fall spela lite mer kommersiellt. Alltså mina damer och herrar, Live Takeaway imorgon klockan 21:30, Jennifer Love. Nej, 21:50. 21:50. Yes. Yes. Ja, så hoppas ni kollar där också imorgon. Ja, jag hoppas jag också. Jag kommer kolla, men jag kommer stå live. Jag och Christos, vi kommer stå där och bara stå och klappa händerna och hälsa så här på med varandra. Tja Christos, tja läget, bra, bra, tja. Ja, nej men kul. Då börjar det bli dags för dig och nej, vänta, lugn. Nej, inte än. Alltså vi kör massor, ju, massor. Ja, ja, ja. Nej, vi ska snacka lite innan. Vi kommer ju som sagt vi brukar ju spela typ vid halv ungefär, så om 10 minuter. Ja, exakt. Fan, vet du vad vi glömde? Nej. Vi glömde ju att visa den här stackars farbron som fick alla här igen. Ja. Här, kolla. Vänta. Stackars farbror, han fick pizzor. Alltså han kommer nog aldrig kunna käka pizzor för resten av sitt liv, stackaren. Mm. Ja, det är hemskt. Ja. Han blir men undrar vem som fick betala för pizzorna? Nej, men ingen. Man beställer ju bara. Det är ungefär som jag, när jag var ung och liten, höll jag på att säga. Då brukade jag på nätterna, jag var uppe på nätterna, jag var ju nattmänniska kallas det. Då tyckte jag det var ganska roligt att vara uppe på nätterna. Jag bodde på Brantingsgatan på Gärdet. Och där bodde en lägenhet som var nersänkt i marken. Så jag brukade öppna mina fönster så här. Så stod jag där och så beställde jag bara massa taxi till 41, 56. Fy vad taskigt. Jättetaskigt. Vi hade inget att göra. Så stod jag där och tittade. Hade det varit idag hade jag filmat och lagt ut. Nej, det hade jag inte gjort för då hade jag väl torskat tid på det. Och den här veckan har vi en ny liten så här muff här. Så att, vi gör lite små förbättringar inför varje vecka. Ja, den har vi den är ju till för ett projekt som jag kommer börja med att jobba med snart. Som nu har vi fått låna av en god man som heter Jonathan Otén. Tack Jonathan. Ja, tack. Den får aldrig mer se. Nej, jag skojar. Nej, men så att... Ja, nej men så det är lite bättre. Slipper vi liksom sitta så här och skallas med micken. Kom i skallen. vi skallas och pustas så mycket ändå. Så. Ja, precis. Man kallar det för skallepär. Skallepär. Uh-huh. Ja, det tror jag. Än så länge har jag håret kvar. Ja, jag också. Ja. Det växer och gror. Ja, det gör det. Johan Eriksson, varmt välkommen tillbaka. Nu har vi Johan här från Östra Gummi på Linnégatan 56 i Stockholm. Vill ni sätta på era vinterdäck? Jag såg en man idag faktiskt som hade sina vinterdäck kvar. Vad tycker vi om det? Ja, alltså det får man ju inte ha nu, så att, det tycker vi inte om. Polisen tycker heller inte om det. Jag önskar att jag vore polis idag, för att då hade jag ta med fan gett en sån jävla bot, va?
Här får du inte parkera. Oj, nu är det någon som har skrivit något. Ganska långt också. Nu ska vi se. Nej, men vi kan väl prata lite också om vad som händer nu under sommaren. Som sagt, vi kommer att sända nästa vecka. Men sen från midsommarveckan kommer vi ha ett litet sommaruppehåll, kan vi säga. Så, snart. Ja, precis. Så att nästa vecka blir sista veckan inför sommaren. Mm. Ja. Och vet du vad jag tänkte? Att eventuellt så ska vi göra en liten annorlunda avslutning inför sommaren. Och vi kommer avslöja det i veckan om vi hinner göra den här grejen. Det beror på vädret, så vi ber till vädergudarna. Att det börjar regna. Att det är sol och varmt. Va? När då? Nästa fredag. Nästa fredag vill vi inte ha. Då vill vi bara regn och regn, som man säger. Nej, det vill vi inte ha. Jo. Men det, och sen så faktiskt har det börjat trilla in lite jobb här. En studentskiva, det är någon bröllop och vi har ett resident under sommaren på torsdagen här. Och sen, ja, någon födelsedagsfest. Och, alltså vi är så tacksamma att det känns som det börjar liksom lite i taget lätta upp här. Ja, det börjar även lätta. Om det inte liksom är något jättemycket så är man ju tacksam för det lilla man får, kan man ju säga. Exakt, det börjar lätta upp. Ja. Och för att svara på din fråga, Rickard, det var dailies. Antingen så var det Vertigo eller så var det Club One som jag och min gamle vapendragare Raul Blanco hade. Mm. Det var tider det. Så Johan Eriksson, det kan ha varit Club One också. Så sitt inte och snack massa skit. Ja, exakt. Vertigo var det. Det var Vertigo. Ja, Vertigo. Ja. För att svara på din fråga, Kristos. Klockan om 4 minuter ungefär så kommer Jennifer börja. Nej, Eddy ska börja. Men snälla lilla du. Det är du som ska börja. Okej, okay. Med risk för att bli avstängda. Ja, jag tycker att när jag låg och sov förut så dunkade du på väldigt bra. Och jag tyckte att det lät inte jättekommersiellt, för att vara ärlig alltså. Men det är lite mer så här svårare underground, chill out, lite deep house, så här lite svår musik. Kom. Ingen partymusik. Nej. Kom bror. Kom. Kom, var inte rädd. Kom. Ja, Peter Brun in the house. Give it up for Peter Brown. Yeah. Woo. Ja, den där tuten också. Men alltså man saknar ju den här spybar-tiden, måste jag säga. Inga kommentarer. Jag saknar inte Spybar-tiden. Nej, men jag tyckte det var så himla tråkigt. Jo, alltså jag gillade det. Det var ju där min karriär började. Ja, jag har hört det. Jag har hört det. Ja, just det. Du var inte i Sverige då. Du var i Spanien. Nej, men det är klart. Ja, men faktiskt. Din karriär började ju faktiskt med att Micke Becker skulle dra ihop ett tjejgäng och som han ville skulle lära sig att DJa. Och du var en av dem, var inte så? Mm. Det var så kul för kul. Att han berättade, han hade ju varit i Peakat, New York. Peakat, förlåt. Peakat in the house. Och det var innan liksom tjejerna tog plats på den scenen. Nu är de ju överallt. Och nu är också min gamla klasskamrat. Du har ju frågat, Jennifer har frågat, vem är Veronica Fraggel? Förlåt, uttalar jag ditt namn fel. Förlåt, Veronica. Vem är Veronica Fraggel? Veronica. Och igår när vi låg och sappade på, vad heter det, på Apple TV, så bara ja, Fragglarna vill jag se. Fragglarna. Det ville du titta på. Ja, jag älskade Fragglarna. Ja. När jag var liten. Alltså, var det därför du bara, vem är Fraggen? Är det hon? Kan det vara hon? Kan jag sätta alltså, jag älskade. Kombror. Kombror, var inte det. Får vi se någon kombror igen? Eller vad hände med kombror? Ja, alltså det var ju ganska roligt. Vad har du gjort med min peruk? Vad har du gjort med min peruk? Städa bort. Jag har fått en ny peruk. Och därav har jag en ny karaktär som jag tänkt. Här är glajerna som hör till. Fabrizio Cornutelli. Bene. Ja, han är skön i alla fall. Porrskådisk. Det är lugnt, alla säljer fel. Ja, det är ungefär som Cabrera. Ja, men Cabrera. Min älskade gamla mormor när hon svarade i telefon hemma hos oss på den tiden. Cabrera, hon är ju från Norge, eller var från Norge. Din söta mormor. Jag saknar mormor, jag saknar henne varje dag.
Men jag vill bara säga att i Spanien så heter du, här i Sverige heter du Cabrera del Toro, men i Spanien får man ju pappans och mammans namn. Ja, stämmer. Så vad heter du i Spanien? I Spanien heter jag Eduardo Cabrera Jardin. Ja, som ni vill söka upp Eddy någon gång och inte hitta honom så. Censur. Nej, och jag heter faktiskt också något helt annat i Spanien. För där får man ju pappan som mammans. Och där heter jag faktiskt Lopez Eriksson. Så, ja. Verkligen unikt efternamn. Ja, men Eriksson är väldigt fint. Väldigt unikt. Ja, men... Liksom Jardin. Det är fint i alla fall. Ja, jag vet. It could have been worse, som man säger. Ja. Ja, ha, ni är väldigt lama på att skriva idag, jävla tråkmånsar. Här ska man sitta och hålla låda för er, men inte en jävel kan säga ett ljud. Eller skriva något i alla fall. Ja, men vi fick ju någon jävla långt meddelanden. Vad fan har hänt med telefonnumret? Ja, alltså vill ni ringa in till oss så går ju det jättebra. Ja. Ja, vi skulle gå igenom, vi hade ju fått några frågor som vi skulle svara på bara innan vi började spela. Telefonen. Och musiken kommer bli lite så här chill idag. Telefonen, hallå. Växel, hallå. Ja, folk har ju frågat våra bästa och värsta spelminnen. Är det något du vill svara på, eller? Nej, okej. Okay. Vi hoppar över det. Ja, men det kan vi göra. Vad vill du veta? Eller vad sa du? Ditt bästa spelminne. Bästa spelminne? Och där tog tiden slut. Jag har inga... Nej, och värsta då? Man kommer alltid ihåg det värsta. Nästan. Nej, jag gör fan inte det. Ja, det kommer jag ihåg. Vilken var det då? Ja, det var när någon drog ut strömmen när det var alldeles tyst. Det var Göteborg på något taktrass. Ja. Det var inte kul. Men jag vet inte, det här kanske gäller många DJs. Men jag drömmer ofta att jag, alltså jag drömmer när jag sover. Ja. Att man bara, ibland man ska spela skivor och så. Antingen på vinyl, för att jag vet att jag har i bakhuvudet sen jag spelade vinyl. Att man bara... Åh, nålen funkar inte, eller man ska trycka på, man kan inte ladda en låt och åh, det går inte in, det går inte, verkligen inte att spela låtjävlarna. Och man bara, det är en sån mardröm, och man bara, eller man hittar bara skitlåtar och det är ingen som dansar och är det bara jag som är sjuk i huvudet eller? Nej, men det är nog många som drömmer om det, för jag drömmer också om att det är saker som är trasiga, funkar inte. Jag står där, jag bara, men det är på, det är play, allt funkar och lyser och alla nivåer, men det hörs ingen musik. Så jag tror att det där är lite så här prestationsångest-grej som alla har när man ska leverera. Liksom. Ja, men det är inte så att jag ligger och väntar på något stort gig liksom, och bara, hur ska jag prestera? Jag måste prestera, Inte ett jävla gig. Ja, kanske. Ja. Ja, känslan med vinyl är fantastisk. Ja. Eller vad säger du, älskling? Ja, alltså jag har ju bara testat. Jag har aldrig varit någon vinyl-DJ. Jag började när det var CD-eran. Oh. Så jag började på CD. Sen har jag testat att lira vinyl. Men jag är ingen vinyl-DJ. Welcome Barry Quinn. From Ireland. Det spårar ut helt enkelt. Ja, det kanske var en stor jävla så här stor dammtuss på nålen liksom. Man bara får man hälla vatten under spelningen. Ja, men såna grejer, nödlösningar när man står och lirar och man ser att det börjar, du vet va, när man står och spelar så bara man var tvungen att hälla vatten på nålen så att det där jävla skiten när man ser katastrof. Henrik Ostelius är ju en god vän till oss som faktiskt blivit vår granne. Som vi hänger med väldigt ofta. Han jobbar på Absolut förut. Han är här var och varannan dag. Sitter här och snackar massa skit. Jag skojar. Vi ser honom ibland. Han är jättetrevlig. Nu läste jag någonting här som jag fick mig ur hel balans. Vadå gammal? Vem är gammal? Veronica Fraggel, du är gammal. Nej, men hon menar väl att om man har kört vinyl så är man ju liksom gammal. Ja, exakt. Jag förstod det. Men till och med, då kan vi fråga så här. Veronicas pappa delade ut kassettband. Det är gammalt. Kassettband. Tvättband. VHS också gammalt. Henrik Kostenius. Och flaskor till oss. Yeah. Ja. Ja, så vill någon sponsra eller samarbeta med oss är ni hjärtligt välkomna. Ja, vi är öppna för alla jävla förslag. Skåpen är tomma som ni ser. Skulle kunna rada upp ordentligt med flaskor här. Ja. Precis, ja, men då har vi gått igenom lite värsta. Och sen så har faktiskt vi fått fråga, vi har ju en låt som vi håller på att jobba med som heter Todo el Mundo, en spansk låt. Och
vi hade ju tänkt släppa den innan midsommar, men vi kommer tyvärr inte hinna det. Vi har haft så mycket att styra upp med. Mm. Så det kommer bli i kanske sensommaren i alla fall, augusti. Mm. Tråkigt är att man hade ju velat sett den på varenda jävla dansgolv på Ibiza i sommar, men blir det nu Ibiza? Nej, alltså jag tror att de kommer öppna, men det kommer bli som de har gjort här. Att det blir liksom terrasshäng, begränsat med folk, hålla avstånd. Jag har till och med sett så här klubbar som har öppnat. Och så har de gjort så här en liten klisterruta. 50 pers på Ushuaia. 50 pers. Så ja, bara, och så får man inte dansa nära. Nej, och så bara står David Guetta där. Ja, precis. Chris Sears har anslutit. Off, Mr. Ja, Chris. Ja, och näsan. Tack. Tyst, han heter. Nu är Chris Sears här. Nej, det där var ju... Det är ingen som vet vem det är. Så att jo, det du vet de visste. Kolla. Ja, Chris Sears vet de. Chris Sears, nu är han här. Du. Det förra var en sad story. Vad fan händer? Nu håller jag på här. Ja. Nu är det konstiga grejer. Vänta. Chris Sears, bort. Ja, och Chris, du kommer snart till oss. Vi ser fram emot... Men åker inte via Sergels torg. Det är fullt befolkat. Kolla, knas. Ja, det går inte. Så där såg det ut häromdagen. Ja, shit. Corona zone session. Corona zone. Men det sjuka var, vi var på väg från ett möte och så skulle vi ta Sveavägen. Men vi fick vända. Ja, vi fick... Polisen, vi drog dubbeldraget. Förlåt. Och svängde in. Vi höll på att krocka med polisen också. Ja. Det gjorde vi. Vi höll på att krocka med en polis som kom. Han kom i sån jävla hög fart, enkelriktat. Ja. Och jag var tvungen att tvärnita. Ja. Vet du vad det roligaste av allt det? Nej. Jo, det var din fråga. Kommer du ihåg vad du frågade mig? Nej, jag har glömt. Vems fel hade det varit? Ja. Vem får ta smällen om det smäller? Ja, polisen kommer i hög fart, enkelriktat. Jag kommer upp och svänger och ska svänga in. Bra musik på väg. Bra musik, fast å andra sidan, bra musik, allergisk. Allt är ju relativt, som jag sa, att det blir väldigt svår musik och mycket underground musik, så det blir icke-kommersiell musik. Jag gillade musiken som du spelade när jag låg och sov. Jag somnade om. Du somnade till musiken? Jag somnade om igen. Bra referens. Ja. Men bra. Nej, men det är så här lite chill, deep house. Ja, men jag lite gillar... svårt... Lite icke-kommersiellt. Ja. Sånt som man inte dansar till. Mm. Har du något man kan dansa till då? Nej, jag har bara sånt man inte kan dansa till. Henrik, du hörde skål, men jag hörde... Regnar ute nu? Kan det börja regna så vi får lite fler tittare? Tackar! Aloha, Chris. Are you ready for steady go? Ja. Mm. Men ska inte du börja och... Ska jag börja då? Ja. Okej, jag spelar en liten stund då. Så. Men som sagt, det kommer bli ett deep chill-out set. Och lite underground. Och väldigt svårt och smalt. Jag spelar inte det. Jag är egentligen faktiskt en väldigt så här, kommersiell DJ. Schlagers. Nej, men... Schlager. Inte schlager och inte rock. Alltså, där går min gräns. Men hits. Schlitz. Jag spelar normalt sett hits. Hits a house. Slund Gundemo. Ja, Gun kanske vill komma hit och gästa oss någon gång också. Gun Snundelgbo. Eller? Eller. Ja, kanske. Gun är välkommen. Vi har fler tjejer här. Så ja, faktiskt. Vi ska satsa på det. Gun och Maritza, ni är hjärtligt välkomna. Efter vårt lilla uppehåll. Mm. Om vi kommer tillbaks. Ska du gå nu? Ja, men jag slår väl på något... Inte mig, hoppas jag. Nej, men jag slår väl på något här bak och börjar då. Okej. Nu ska vi se här. Ska vi slå på den här, eller slå av den här mikrofonen? Erik, kan du köra någon hypnotisörs-session online? Nu ska vi se. Se så att allting lirar nu när... Lopez. Mina damer och herrar, får jag presentera... Jennifer Love Lopez.
Jennifer Love. In the mix. Nej till bron, nej till bron. Ingen bro, ingen bro. Fabrizio Cornutelli.
Welcome to George Barbaros. Known as Borbas. Thank you.
the sound of Corona Free Zone Session. Thank you.
Okej, vi har en special request från Chris Sirius, allvarligaste mannen i stan. Och det är, mina damer och herrar, han kommer spela en och en halv timma. Utöver det vanliga, som är en timme. Det blir inget extra betalt för det. För vi har inte smishat någonting. Eller ni har inte swishat något. Så barnen får ingen mat. Vi kör vidare. Bella, för fan, kom hit och gör lite yoga med Jennifer. Ja, vi har glömt det. Inom kort, Chris Sirius. The angriest man on the world. In the world.
Fredagen Jennifer Instagrammar, så passar jag på att göra lite reklam. Östra Gummi, Linnégatan 58. Nej, jag skojar. Östra Tuggummi. Tjena, tjena, prinsessan. Bambogården finns inte längre. Ingen som fattar. Sorry, Mariana. Mariana. Som växten. Thomas Wilke. Det är Wiklund. Härifrån ser ut som Wiklund. Båda Thomas. Två stycken. På samma gång. Woohoo! Om cirka 3 minuter så kommer vi och stänga ner musiken en stund och babbla lite, försnack inför Chris Series. Vi ska prata lite med Jennifer, varför hon har keps på sig idag. Det är nämligen så här att hon var hos frisören och gjorde en hockeyfrilla. Det är stubbat där uppe, men hon vill inte visa det. Det ser inte klokt ut, mina damer och herrar. Så de döljer det med en keps. Som en man döljer sin flint. Jajamän. Så jag passar på att prata lite i det här fantastiska, sköna, mediala breaket. Och jag hälsar Thomas Wilke välkommen. Fan Thomas, vore kul om du kom hit och lirade någon gång. Får göra det i höst kanske. Nu håller jag käften. Jennifer spelar Tetris. På riktigt. Ställ klossen där nu, hjärtan. Den får inte plats där. Längre bak. Så är jag, lilla älskling. Nu kommer nästa kloss. Snack här med oss medan vi väntar in veckans gäst. Just det, undrar om vi hör när han knackar på dörren som vanligt. Ja, han får väl, Chris, du får väl skicka ett sms om du står och knackar. Och eller ringa oss på 08 38 27 20. Precis, så går vi och öppnar av dig. Ja. Ja, men vad trevligt. Det var ju lite skön spel. Ja, alltså jag tänker ju att den här typen av musik så stänger ju inte Facebook av. Nej, det är helt fantastiskt. Faktiskt ganska skönt. Vad ska du göra nu? Ja. Den där stängs av sig själv. Ja. Okej, pedanten liksom måste lägga hörlurarna på ett speciellt sätt. Ja, jag, det är som jag, det är. Jag välkommen Fredrika Jonsson.
Ja, men Fredrika, hej. Kul att ha dig här. Kul att råkas. Vi kommer att hälsa på Strandbryggan. Om en kvart. Ja, nej, men i sommar. Vi kommer ner. 100%. 100%. Vi kommer ner. Så fort solen skiner. Så fort våra dräkter har kommit, våra covid-19-dräkter. Vi har beställt några så här rymdfarkost från NASA. Riktigt bra grejer. Ja, nej, men vi hoppas verkligen att det blir en bra sommar så att man kan liksom hänga lite på uteserveringarna. Jag hatar klep under foten. Värsta som finns alltså. Ja, det är inte skönt. Det är värre än att få hår i marmeladen. Hår i marmeladen? Ja, du vet, ett gammalt ordspråk från förr. Från förr. Alltså, gud vad kaffe hjälper. Jag var så himla trött i början av den här sändningen, men nu känner jag så här, ja, men nu är jag. Är du säker på att det är kaffe då? Ja, och kanske den här energidrycken. Ja, nej, det är inte, sånt håller inte jag på med. Aj, vad gör du? Ja. Så går det när man är i vägen. Ja, verkligen. Ja. Så, ja men nu. Ja, men som sagt, snart väntar vi på Chris som är på ingång kan man säga. Och vad tror Chris kommer att spela? Jag tror Chris kommer att spela Kiss. Kiss? Ja, gamla så här klassiker, hårdrocksklassiker. Ja, jag tror att han kommer att spela ganska hårt. Han har ju faktiskt bett om att få spela 1,5 timme. Vilket är svinroligt, absolut. Men då finns det en viss risk att jag kliver på vinet. Aha, okej. Okay. Sen kommer jag gå ut. Jag ska till Spybar och Sully. Det är ju stängt. Då ska jag inte dit. Ja, nej, alltså jag håller mig faktiskt till kaffe och alkoholfritt. Mm. Känner jag. Mm. Med tanke på förra veckan. Ja. Vad hände förra veckan? Nej, men jag drack ju lite för mycket vin och fick väldigt ont i huvudet. Du var på rave? Fan. Ja, jag var på ravefest ute i skogen. Ja. Vad fan gjorde du på rave? Jag vet inte. Det är liksom inte jag. Det kanske jag gjorde när jag var 15 år, men nu när jag är lite äldre så. Big up to Mariana Salomonsson och till Veronica Fraggel. Ja, tack så mycket. Stor post till er. Bra, tack för donationerna. Ja. Och vet vem som vi har med oss nu på liven också? Då måste jag vara snäll. Ja, pappa Antonio. Hej pappa, kul att du tittar. Hej. Vi har precis spelat lite musik och väntar på veckans gäst som kommer om en kvart ungefär. Mm. Så medan så ska vi prata lite. Ja, prata ju i muffen. Ja, så har ni frågor får ni gärna skriva det i kommentaren här nere. Mm. Har ni inga frågor? Gracias, señor. Ah, gracias. A ver cuando nos vemos. Sí, a ver si vienes para acá. Los voy a invitar a comer. A todos. Vale, ok. Ahora lo tenemos aquí en... voy a hacer unas lentejas, un potaje de lentejas con muchísima carne. No, sin carne. Sin carne, sin carne. Sin carne de conducir. Sí, sin carne. Vi är vegetarianer. Nej, det är vi inte. Vi är... köttätande människor. Ja. Glada och goda. Ja. Ja. Veronica, tack så mycket. Ja, tack Veronica. Det var snällt. Tacka Tvättman också. Mm. Och vem ska vi tacka mer? Ja, vi har inga fler att tacka. De är inte så, så snälla. Generösa idag. Men du, det är ju mycket student... ja, precis. De flesta sitter ju utproppade genom någon så här bil eller något. Ja. Man får ju inte åka flak. De har förbjudit att åka de här flaken, vilket jag tycker är bra. För att det blir så himla kaos i trafiken. Det händer mycket olyckor. Så nu har jag sett att de hyr båtar och åker på istället, studenterna. De åker så här båtflak. Jag har sett att de hyr såna här bussar, du vet, såna här partybussar med tak på. Ja. Och står inne. Ja. Stänger inne det här viruset och bara... Men jag tänker på, då kanske låter. De är... Vi såg en sån full. De kanske är 49 stycken plus chauffören. Ja, ja plus chauffören. Ja. Ja. Precis, jag håller med Veronica Fraggel. Ja. Snåljåpar. Ni får gärna swisha ett bidrag. Ja, lätta på lädret här. Nu för fan. Nej, där. Där. Ja, precis. Där. Nej, där. Här. Och ni kan också ringa oss hit så kan vi ta och prata ett och annat. Precis. Har ni någon fråga så prata vett med er. Slå en signal. Numret ser ni här nere i rutan. Ja. Och sen en annan sak. Det här med att olyckor med flak. Mm. Jag tror inte att det händer färre olyckor när de stoppar ut, när de liksom proppar ut sina kroppar typ 6-7 pers ur en vanlig personbil.
Nej, alltså jag såg ju idag några som hängde utanför rutan. Ja, men det är det. Hängde också. Ja. Ja, och så gasar de på. Och sen så är det någon som ramlar ut. Så kommer nästa bil bakom. Och så är det godnatt, pannkaka. Mm. Mamma såg en stor buss idag med studenter. Grattis. Du, vi skickar... Men vänta, buss får man ju åka. Men det är de här flaken som är förbjudna. Så Annina, var det en buss eller var det ett flak du såg? Ja, precis. För vi har sett också många bussar. Nej, morsan stod på Odenplan. Så kommer 54an som ska ner till Hakberget. Ja. Och då satt det några studenter där. Så hon tyckte att det var ganska kul att se dem. Ja. Men jag tänker på absolut det här med reseförbudet. Nu har de ju släppt på det. Så nu får vi ju resa fritt inom Sverige. Men svenskarna är ju inte välkomna bland annat till Norge, Danmark, Cypern och Grekland. Plus att man måste sitta i karantän. Om man exempelvis skulle åka till Spanien så måste man sitta där i 2 veckor. Prata i mikrofonen så man hör och säger, kvinna. Yes, men det är lite tråkigt. Men då tänker jag så här, har vi svenskar gjort rätt? Vad tror ni? Jag tror att vi har gjort delvis rätt. Jag menar, nu är vi inte välkomna någonstans. Och det känns ju lite orättvist. Det var grekerna som sa det att de öppnar upp, de välkomnar svenskar, alla förutom oss i Stockholm, för vi är dumma i huvudet. Ungefär lite så känns det som. Ja, men vi ska ändå inte åka till Grekland, så det spelar ingen roll. Jag har aldrig varit i Grekland. Nej, men det är faktiskt väldigt fint. Men om jag får säga det så föredrar jag Spanien. Ja. Vad är det här? Nu är någon som ringer, kanske på våran linje. Vänta. Får svara. Jag ska se. Hallå? Ja? Vänta. Vi ska försöka koppla in dig här. Vi har en inringare. Vi har en ringare. Hej, välkommen till Corona Freestone Session. Kristoffer. Kristoffer Persson. Kristoffer Persson! Fy fan! Vi har en inringare. Tack. Ring så spelar vi, för i helvete. Men jag skulle bli jätteglad om du kunde sänka lite din, för det blir så här som bingo lotto. Det blir värsta i gången. Ja, jag ska sänka volymen. Jag som till och med jobbar på radio borde veta bättre. Ja, jävla tjockskalle. Ja. Så kan det gå. Men nu har jag rättat till det. Perfekt. Nu ska vi se. Nu har vi ett sms här från vår DJ som kommer här också. Och han frågar om det är korrekt. Vad menar han med det? Och han skickar några bilder. Koden kanske. Adress och kod. Vänta. Jo, du har jobbat på radio. Vilken radiostation har du jobbat på? Oj, jag började på en station, det här är ju hur länge som helst sedan. Jag började på en station som heter Classic Radio faktiskt. Där jag fick det var alltså Jan Stenbecks lilla ögonsten, han hade alltså en kanal som bara körde klassisk musik. Och jag kom in i det där för att jag var reklamröst i reklamradions Linda. Det var en av de första som började med det. Och kunde rina mig på det som, vad fan var jag, 20. Och det var ju fantastiskt på den tiden. Mm. Ja, man hör ju, du har ju verkligen en jättefin röst. Ja, verkligen. Ja, det är helt och sensuell. Ja, du skulle bara veta hur det kan låta i sängkammaren. Nej, men det var jättekul faktiskt. Och där lärde jag mig, fick jag faktiskt gå i, nu är det en lång historia här, men jag fick gå i, jag fick en mentor, en gammal legendarisk PT-producent som Jan Stenbeck hade rekryterat. Så han lärde mig, gick igenom liksom från grunden hur man gör radioprogram. Så att jag fick en väldigt bra träning där. Sen fortsatte jag med Megapol och sen Radio City. Men sen så blev jag tv-röst. Så jag har läst det är många tusen trailers genom åren som jag har läst för trean och fyran och till och med SVT faktiskt. Svinkul ju. Vad kul. Du är fan vår första inringare. Vi har haft det jävla telefonnumret nu i 2 veckor, va? Ja, två avsnitt. Två eller tre i alla fall. Ja, vad kul. Så vi är bara, men kan någon ringa? Ingen ringer. Men jag måste fråga, för att jag har tittat
jag har tittat mellan varv och fram när jag spelar. Och rätt mer när jag sätter på, när det har gått en timme, då, säger, då skriver ni att ja, Facebook har stängt av. Ja, det stämmer. Jag fattar. Men nu har ni spelat musik. Jag förstår. Vi har spelat okänd musik. Det där skon klämmer. Vi har spelat okänd musik idag. Ju svårare musik man spelar, desto bättre. För då stänger inte Facebook ner. Men vi har även gjort ett konto på Twitch och YouTube. Och där kan man fortsätta att se oss. Det är bara Facebook som inte stänger ner. De är där också. Men de har ju algoritmen Facebook. Och nu är det någon som knackar. Nu är det knack på dörren. Kalanka. Men det är en algoritm som säger från. Det är alltså inte någon som sitter i en förtroendeglas. Nej, det är automatiskt. De kommer stänga ner oss. Och det är så jävla irriterande. Okej. Jag tyckte liksom, lyssna liksom. Nu ska jag lyssna igen. Så det är bara det. Ja, det är skittrist. Och det är speciellt när man spelar låtar från Warner eller Sony eller något sånt där. Och det är därför. Och det går ju tydligen inte att få någon jävla, få igenom en jävla white card eller någonting som man kan kringgå det där. Men det här är väldigt intressant. För att, går det väl? I veckan, så fattade ju han Trump ett beslut om att de här plattformarna, i svenska medierna har man ju kanske inte sagt exakt vad det handlat om, men han har ju genomfört en ny lag som där han förbjuder censur av plattformarna. Så att det är ju det som man i Sverige har kallat för hans bråk med Twitter, men själva verket så handlar det ju om en lag som ska förhindra få slut på censur på plattformarna. Och då undrar jag så här, varför är det, vet ni hur det där funkar? För att om de inte får ha censur är det någon som har Facebook kommunicerat med dig någonting om när de stänger av så här? Jag orkar inte läsa, jag bara ser att när jag får så här meddelanden då står det så här: Facebook har mutat, Facebook har stängt ner, vill du ha kvar filmen men att vi stänger av musiken, bla bla bla, vill du bestrida och så vidare. Jag orkar inte ens, jag bara låter det vara. Och sen så försöker vi spela så okommersiellt som möjligt för att liksom kunna... Ja, jag fattar. Nu kommer en gäst. Men gör. För fan vad trevligt. Men jag har gillat det ni har spelat. Det var jävligt bra det ni spelade sista timmarna. Ja, vad kul. Ja, men vi försökte köra lite deep. För bibehålla linan helt enkelt. Ja, men du, nu måste vi nog korta ner, för nu har vi den här sura jävla gubben här. Alltså, hur sitter han här? Jag fortsätter lyssna, så får ni köra på. Ja, det tycker jag. Fan, tack som fan för samtalet, hur? Ja, varsågod. Var jag först alltså? Du är fan först. Säkert den sista också. Det här är din telefonlina, vet du. Ja, men... det kommer säkert att lösa sig. Men jättebra, vi säger så länge då. Det gör vi helt klart. Den här gången. Ja, tack som fan. Ha en bra kväll. Detsamma. Ciao. Fan vad roligt. Tjena. Fan vad kul att se er. Det var inte igår. Oj. Ska jag hoppa ut? Hallå. Jennifer. Ja. Sitter du här? Jag hamnar alltid i bild, men det är ingen fara. Nej, men hoppa in nu. Hoppa in. Hör jag? Ja. nu är den här för kort. Ja, men det är Vad blev du någon bartender här plötsligt? Ja, just det. Kom du? Studiovärdinna. Okej, får vi sån här då. Tre stycken. De här kommer ni ihåg. Du kommer ihåg dem i alla fall. Ja, visst. Du har gett mig några sådana här. Jag har en gäng hemma. Du har gett mig några stycken sådana här. Barnen leker affär med dem här hemma. Men du har gett mig några sådana här under kvällar som jag har kommit och besökt dig. Mm. Ja. Så det här är tekniskt sett mina. Ja, faktiskt. Du kan betala mig. Prata i mikrofonen, pojk. Ja, hallå. Jenny, hur ska ni dela på den här på något sätt? Det kan vi göra. Vi gör så, vi flyttar in. Eller ska du ta den andra? Ja, men det kan jag kanske göra. Ja, gör det. Och så gör vi så här. Jennifer ska ställa en miljon frågor nu. Oj. Ja, hon har ju gått undrat. Så här roast. Va? Ja, precis. Roast. Vänta. Så.
se om vi hör. Vänta, nu. Så, check, check. One, two, one, two. Bra, nu. Ja. Nu hörs vi allihopa. Men du syns inte. Jag fick ett djur och du fick en. Men du syns inte, Jennifer. Nej, jag sitter lite här. Men det är lite trångt här i ja, studion. Så vi har inte syns. Oj, så kanske. Vänta. Jag vill inte dra ut något ljudkort för det är det grejen att det kanske gör det. Och sen, och det sköna är att vi har, där har vi kameran. Okej. Ja, vi kör. Vi är lite speciella här på FreeZone Session. Vi kör ju, vänta, kolla, gott. Kolla, ja, precis. Christopher. Yes. Chris. Mm-hmm. Varför heter du Chris Sirius? Vill du veta det? Ja. Alltså det är ett gammalt, Sirius är ett gammalt så här community-namn som jag använde. TV-spel? Nej, men när man var medlem i så här typ Lunar Storm och Head och såna här grejer. Så det kommer därifrån. Det har inte med att göra ditt face expression. Ja, folk säger att folk tycker jag är lite för seriös och ser lite allvarlig ut. Så det kommer väl därifrån också. Det var så jag kom på namnet. Sen fick det hänga med. Ja. Men det är väldigt bra artistnamn, Chris Sirius. Ja, det funkar. Ja, det låter bra. Det klingar väldigt fint, måste jag säga. Och du heter egentligen? Christopher Edebäck. Jag har ju för fan outat hela jävla veckan nu. Yes, eller i alla fall de två sista dagarna. Ja, men jag tänker för er nya tittare som kommer in här så vet ni det. Christopher, Chris spelade alltså på Solidaritet i hur många år? Ja, vad fan blir det? Ja. Det måste... Många? Alltså jag började på hotellet 2008. Ja. Så typ... Men du började med att servera mig rom och cola? 10 år på Soli. Men du började med att servera mig rom och cola på Soli? Ja, på hotellet säkert. Ja, det var på hotellet från början till och med. Ja. Det stämmer. Hur kommer det sig att du började DJ? Det måste vi föra. Mm. Ja. Alltså jag har alltid varit intresserad av musik. Producerat hiphop och skrivit texter. Och farsan är pianist och sådär. Så att det finns ganska mycket. Speciellt på min pappas sida finns det mycket musik. Spelar du piano? I bilden. Nej, tyvärr inte. Alltså, jag spelar i piano roll. Men inte så mycket mer än det. Ja. Så det kommer väl därifrån. Och sen så väcktes intresse. Jag gick på rave och på Docklands. Bodde ute i Nacka på den tiden. Så det var nära till Docklands. Promenation. Där hängde jag också, vill jag bara tillägga. Mycket så här, fan gjorde du det? Dåtidens elektroniska musik, mycket Prodigy och såna grejer. Shit, alltså. Och även en del goa, en del hardcore, typ så här Thunderdome och såna där grejer. Favorit Prodigy-låten? Jag tror att det är Poison. Jag kan säga direkt vilken jag har. Your Love. Ja. Oh. Det är mer klassiskt liksom. Alltså pianot där. Alltså jag har orkat. Jag tycker den Music for the Jilted Generation är den bästa skivan som de har sett. Den här Smack My Bitch Up också. Den är bra. Alltså det är svårt, att hitta en favorit för att det är väldigt många som håller fan, det var någon av dem där som gick bort, var det inte det? Jo, nyligen. Det var väl Keith Flint, var det inte det? Han... Så det var det. Blonda killen, va? Ja, men han med spikesen. Ja, dåren. Alltså han som... Han som rappar i Smack My Bitch. Vad dog han av? Det vet vi inte. Jag tror att kan det ha varit... Säkert cancer som alla andra. Nej, men jag tror att det var självförvållat. Jaha. Jag tror det. Han kanske inte mådde så bra. Det såg inte ut som det i alla fall. Kanske någon i chatten som... Älskling, du ser ut att vara lite ur bild. Jag vet, men jag är ur fokus också. Man ser bara halva dig. Ja. Vänta. Vi vill ju ha hela Eddy, eller hur? Ja, kanske bättre med halva. Mm. Men sen så stod jag ju som bartender på Solidaritet efter några år på Storstad och hotellet. Mm. Och då minns jag att alltså, intresset för att DJa växte ganska snabbt. Och jag kände att fan, det där kan jag också göra. Mm. Roligare att spela musiken och hålla upp drinkar. Men jag började så här räkna ut hur de mixade och vad som skulle komma sen. Och så hade jag rätt så pass många gånger att jag kände att jag måste testa. Mm. Och så köpte du lärde dig själv? Ja, jag köpte grejer, ganska bra grejer tidigt och satte upp dem i köket. Och så körde jag på. Och eftersom jag hade kontakter i branschen så gick det ganska snabbt att få gig. Sen måste man ju vara duktig att leverera också. Så du måste ju då haft någon viss av talang.
ja, men någon, det finns ju ett stort intresse för musik och jag lägger väldigt mycket tid på att hitta bra musik. Även på att öva gjorde jag väldigt mycket i början. Så det var väl det som drev mig liksom framåt. Nu har vi en fråga här. Varför stängde Solly? Ja. Bra fråga. Det var hyresvärdens, deras kontrakt upphörde med arrangören. Skulle man kunna säga i grevens tid? Ja, alltså. Alltså, det är tråkigt. Men, det är tråkigt, men om du tänker vad nattklubbarna går igenom idag. Ja, ja precis. Ja, det i var, grevens tid det var, så stängde de. Precis, precis innan. De fick väl en slant också, fick de inte det? Fall of the Night. Ja, det är många klubbar, eller alla klubbar har ju fått stänga nu på grund av det här med 50 personer. Så det är jättetråkigt att hela klubbkulturen är helt död. Det är därför vi tänker så här, nej, men vi vill fortsätta att leverera lite klubbmusik och köra det här. Och vad kommer vi få höra av dig ikväll? Mm. Det vill vi veta. Verkligen. Jag tänkte faktiskt inte avslöja det för att jag kommer köra något annorlunda. Alltså de som har hört mig spela mycket kommer väl känna igen en röd tråd i hur jag lägger upp mina sets. Liksom. Jag brukar inte planera speciellt mycket, men det finns ändå en röd tråd. Dock så kommer jag nog vara snäppet gladare och lite mer experimentell. Svårt att uttala. Men det ska bli jättespännande att höra. Och som sagt, du kommer ju köra 1,5 timme. Ja, får jag göra det? Ja, ja du får ja. Det. Bra. Vi ska inte iväg och äta ikväll, så det är lugnt. Okej. Okay. Jag ska så vi kör till 9:30 då. Mm. Ja, kör vi. Vad är klockan nu? 7:50. Ja. Så ska babbla i 10 minuter till. Ja. Nej. Eller vi kan babbla så länge. Vi kör arga leken. Ja, alltså, på tal om arga leken. Alltså, jag vet inte varför jag ska ta upp det här för, men Det var jag såg en bild på en gemensam vän till oss som heter Camilla som har ett ställe uppe i Östersund. Och då har hon tagit en bild på sin terrass på stället på där alla är så här jättefint placerade 5 och 5, du vet, 50 pers eller 49 pers som man får vara. Och så är det en snubbe som precis sitter med sin hamburgare och ska ta en tugga. Och han tittar på den här precis så där som Christian Lok gjorde under arga leken. Och så är det någon som kommenterar, han heter då Tobbe så här. Så bara, ja, och Tobbe han kör arga leken med sin hamburgare. Alltså det kanske låter roligare än vad det är. Ja, det fastnade eller på bild just så eller? Ja, det gjorde ju det. Vänta, ja. Fan måste fan ta fram den alltså. Vad heter hon? Ja, och den här veckan har vi en extra mick här, för förra veckan när vi hade Ricardo så knas, han hördes alltså. Ju knappt, så att, vi ber om ursäkt om det, så vi förbättrar oss vecka för vecka. Så Kristoffer, du hörs väldigt bra. Ja, det gör du faktiskt, det gör du också Jennifer. Jag hörs också bra, men jag syns inte bra. Hur länge tänkte ni köra sådana här sessions? Nej, det här blir näst sista, sen så tänkte vi ta lite uppehåll. Nästa. Eventuellt. Över midsommar och... Ja, några veckor. Sen har vi någon spelning någon fredag. Ja, det börjar ju dra igång sakta men säkert igen. Så vi vet inte hur... Alltså, nu är det slött alltså här. Det händer inte många knop på megabyten på routern i... På Storsjöteatern i Stockholm. Jag ska bara... Ha inte Bahnhof som internetleverantör. Vadå Bahnhof? Inget fel på Bahnhof. Har du Bahnhof? Det här typ, nej jag own it. Det här handlar om att min dator är för seg för att det är... Okej, jag skojar. Hon är lite ute och cyklar där i tjejen i kepsen där. Visa hockeyfrillan för helvete. Nej, idag kör jag keps. Men annars då, Kristoffer, vad händer för dig nu under sommaren? Ja, det är ganska lugnt. Jag är mest hemma. Jag jobbar ju även som grafisk designer. Så jag sitter hemma och pysslar lite med sådana grejer. Mm. Sitter och proddar en hel del. Har lagt ganska mycket tid på det. Mm. Spännande. Kommer man få höra någon release snart? Ja. Jag tänkte ta med den idag. Men eftersom slutet inte är klart så får det bli ett senare tillfälle. Skulle gjort det. Men ja. Som sagt, nu är ju väldigt bra tid för alla som sitter och producerar. Kommer bara sitta alla som sitter? Ja, men sitter hemma och kan vara ute och spela på samma sätt som förr. Så liksom det bara sprutar ut musik.
Ja. Vi kan ju spela en liten snippet av den. Om jag skickar en länk till dig, kan du spela upp den i datorn? Kan alltså, vi köra... Kan vi göra en sån här, eller? Vadå? Jaha, men... Nej, men jag skickar den som länk. Så kan du spela upp den. Är det lättare så här? Är det så? Ja. Okej. Okay. För då går den upp direkt här. Okej, okay, vi provar. Nej, det kommer gå så jävla satans bra, vet du. Oj, ska vi se. Men... Ja, vi kör en liten snipp. Ja. Bra uppkoppling. Jag har inte börjat. Klassiker där när man har lyssnat. Ja. Hörs det där? Det hörs bara en hörde. Ja, men då är det någon... Jaha, det är de här. Du vet. Det är samma på mina. Ja. Ja. Kommer alla rippa den här och sälja. Ja, precis. Rippa den här låten nu. Så släpper vi tillsammans. We are the world. Snyggt. Bra kick.
shout out till Mo. Och Malin som aldrig var på Solin. Malin. Sista grej. Ja. Här är en sista grej innan den är slut. Ja. Det här är världspremiär någonsin, ever. Innan den blir en världshit på Pryda. Så har vi varit först att köra. Och här. Vi har tagit tempen. Vi ska snart hämta en riktig temp, en sån här som man hade när man var liten. Så du kan börja med att dra ner byxorna. Vi ska ta tempen på det här. Det är det alla väntar på. Ja, men snyggt. Ja. Måste jag säga. Och då måste jag faktiskt säga under tiden. Du drar ut den här så det inte blir något. Ja, vi drar ner bara. Så är det inga problem. Vet du. Mm. Nej, men och sen under tiden, det här arga leken-grejen. Jag tänkte att vi alla andra kunde få se den också. För att, eftersom, det är inget roligt att berätta, men det här var i alla fall, jag tyckte det var kul i alla fall. Nej, vad gör jag nu? Jag gjorde fel. Jaha, ja. Vi dubbla. Ja, jag tänkte visa här. Då, det var det här i alla fall. Det här tyckte jag var ganska kul. Precis innan han ska ta en tugga, den här mannen Tobbe då, så var det någon som kommenterade att han leker arga leker med sin hamburgare. Och det tyckte jag var roligt. Så, det var allt. Ja, nu fortsätter vi. Kul. Ja, det var skitkul. Det är snart dags att koppla in. Ja, jag tycker det. Jag tycker du kan koppla på. Börja installera dig. Mm. Börja installation in the nation här. Johannes Blomé. Welcome, welcome. Stäng av min mick där. Va? Stäng av min mick där. Ja, det gör så. Och så är vi så här, vänta. Sen ska jag förklara. Här, kolla. Boten är ljudet ut hit. Så, okay. så att det här kan du köra utan. Det är jag talar om. Jag rör inte boten. Nej, boten är, ut, är den. Jag ställer kolan här bakom. Så tvärtom. Va? Så tvärtom. Har du med egna lurar eller vill du? Ja, jag har. Men alltså, jag har precis samma. Ja, så det går jättebra. Ja, yes. Ja, men då gör vi så här. Då flyttar vi lite på den här. Så hojta till om du vill ha något. Är den stoppad nu? Vill du ha oliver eller någonting? Så mina damer och herrar, ni kan fortsätta swisha. Det är, om det är överhettat, prova en gång till så ska ni komma fram. Det swishas att, som aldrig förr. Helvete vad det swishas. Så ni har swishen, vi bjuder på fredagsnöjet. Vi har Christopher Chris Series som snart är på G. Idag har vi pratat en hel del om, vi har pratat om min favoritpizza, calzone. Vi har pratat om Sean som fick pizzor hemlevererade i 9 år. Det här är Sean. Han är 65 år gammal. Han är inte så jätteglad över att han fick pizza hemlevererade. Vi har även pratat om... vänta nu, ska vi se här. Nu händer det pizzeria här. Pizzeria, hallå. Bort med kalsonen. Fram med mig. Så. Vi har pratat om Derek Chauvin. Nej, förlåt. Derek Chauvin. Världens mest hatade människa idag. Det är... ja, precis. Det är han som polisen då som tog den här stackars svarta mannens liv i den 25 maj, va? Ja, men kolla bara hans ögon. Ja, han är ögonen avslöjar han är, allt. Han är evil, den här jäveln. Han är evil. Ond, ja, ond människa. Usch. Hoppas han får ganska jobbigt i fängelset. Mm. Ja. Det blir inte lätt där. Nej, det är rätt. Vi har även pratat om Sveriges story som såg ut så här. I förrgår. Mm. Inte okej. Okay. Sen har vi pratat om vår gäst som ska komma. Här har vi bilden på han och nu står han här bakom och förbereder sig. Det här är jag lite orolig över. Ja, att den har fryst. Ja, det där är jag jävligt orolig över. Nu ska vi göra så här. Vi byter kamera. Oj, vad har hänt här? Den tänker. Nej, badbollen. Reconnect to device, säger den.
tack. Eddy, ja, det är min. De här hade du förut. Nej, jag har inte haft sån. Då har du visst det. Nej, det är Survivor. Ja, jag har inte haft sån. Vad har du haft då? Nej, jag hade en. De ser nästan likadana ut, fast de är kromade. Lazy. Men du, det där hände ju, var det förra gången det hände också? Det här har aldrig hänt, kan jag säga. Ska vi testa att dra ut sladden och sätta in den igen? Ja. Jag tycker det. Innan vi drar igång allting så... Men ena kameran, annars får vi köpa stora. Ja, det är ju jättetråkigt. Dra ut den. Sätt en där. Nu. Va? Den liksom connectar nu. Ja, vänta. Ska se här. Nej. Vi ska... Ja, den försvann den nu. Så nu ska vi se här. iOS. Vänta. Så. Och sen. Nu. Att det ska vara så jävla problematiskt med de här elektroniken. Varenda gång är det något knas med elektroniken alltså. Jag hatar elektronik som inte fungerar. Den är helt död. Men är den på, har du bild där bakom? Nej. Va? Ja, men se till att få en bild först. Åh, din bror sitter och tittar. God morgon, Sverige. Du vet var den ligger, va? Den ligger längst bort där, OBS heter den. Låter nästan som IBS som en annan har. Ja, här hittar den. Så, nu. Där. Nu ska den här vara alla fall på. Nu är OBS på och riktat mot. IBS är på nu. Yes. All right. Då ska vi se. Och du har en bild. Du har... Ja, det är bild. Okej. Okay. Annars får vi köpa den här stora kameran bara riktigt upp. Jag har ju den här. Ja, men det är ju så tråkigt när vi har det här fungerandes. Ja, det är klart. Ni har inget annat val än att vänta. Så att det är bara att vänta på. Så vi gör så gott vi kan här. Det blir ändå en och en halv timmes music. Och lyssna nu, mina vänner. Att bryts det, vilket jag inte tror att det kommer göra idag. Men om det bryts så kommer vi fortsätta köra på YouTube och på Twitch. Så det kan vara bra för er som är intresserade att titta att veta om det här. För då kan ni vända er dit till YouTube. För vår YouTube och... Vad heter vår... Redla Music. Ja, precis. Vår sida, Redla Music. Sök upp Redla Music. Sök på Redla Music på Twitch eller Facebook eller YouTube. Ja, Facebook. Om det stängs av så är det meningslöst att söka på Facebook. Men... Ja, ni fattar. För att Facebook är såna, ursäkta mig, men de är såna äckelpäckel. Så att de... Ja. Mm. Vänta, vi får göra så här. Kolla här. Och så testar vi den där bilden. I, ska se. Det var någonting. Så. Hej. Den lilla kameran verkar inte funka. Nej, nu ska vi se här. Egenskaper. Refresh. Det är helt otroligt. Ja. Är den varm eller något sånt? Kan inte du ge mig telefonen? Är den varm eller? Så booten ska inte röra alls? Nej, den här kan du röra. Jag har typ lust att ta bort den här så det inte kommer något. För jag kommer... Nej, du kommer inte göra någonting. Du lyssnar på mig nu. Ska jag ge fan. Du, den här, jag tror att den här är för varm. Kan det vara så? Nej, för då borde det stå det. Ja. Det brukar ju stå det när det är. Men vad är... Men alltså, man kan ju se det. Sen ser man ju på... Vänta, vet alltså, du vad? Vet du vad det kan vara? Vet du vad det kan vara? Ser upp den där bara? Nej, men vet du vad det kan vara? Vet du vad det kan vara? Det kan vara när jag vrickade på skärmen förut, som jag sa. Jag vill inte vricka för mycket, för då kanske USB-en åker ut. Det kan vara en sån enkel liten grej, liksom. Men jag menar, om inte den funkar, då får vi köra på stora. Ja, om inte den funkar så gör vi det naturligtvis. Ljudet,
bilder. Ja, vi vill ha tre bilder. Så. Så ska jag sätta i den här. Ja, gör det. För se. För, ja, gör det. Försök att inte... Du får trycka in så att det sitter ordentligt. Ja. Nej, Jennifer. Den sitter inte ordentligt. Aha. Så är jag. Okay. Lyft upp där så bara så att den satt så fast ordentligt. Så. Ja, det hände. Det var ingen skillnad. Så du kan inte säga så nu. Och den syns. Det lyser där, ja. Eller? Ja. Nu testar vi igen. Jaha, vänta. Öppna. Så. Helt otroligt. Helt. Fucking believable alltså. Men kör på stora. Nej, men vänta här. Nu ska jag fixa det här va. Oskar psyk. Ditt psyk. vänta. Ja, det är ruttet stänga ner. Men vi kör vidare här. Nu har vi 21 glada väntande tittare. Mohammed, Chris, Mohammed, undrar hur länge du ska leta efter rätt låt, säger han här. Vi väntar på klartecken. Ja. Exakt, exakt. Men vi kommer att ge dig klartecken alldeles strax. Vi bara att jag vill kunna lösa det här. Jag hatar inte att jag kan lösa sådana problem. Men den, alltså, den verkar ju ha tappat connection. Den verkar ha tappat connection. Okej, vi gör så här. Ge mig telefonen en sista gång. Jag har en sista försök. Klarar du det, älskling? Ja. Är du där? Ja. Men med sladden i? Nej, utan sladd. Okay. Ja, tack. Tack så mycket. Tack. Så? Ja. Nu ska vi göra en omstart på telefonen. Stackars Chris som får vänta. Det är ingen fara. Skämtar du? Vi har väntat på honom i 2 timmar. Ska han vänta 5 minuter och börja gnälla, då bang. Då blir det big bang. Du kan ju snacka i telefon så länge. Hallå? Du är med väl? Önskar linjen. Ring så spelar vi. Vad står det på t-shirten? Walk around like you're bigger than Prince. Faktiskt. Nu har vi en klassisk omstart. Det här är våran webbkamera. Eller våran filmkamera. Ska jag berätta. Nu vet ni det. Bror. Kom bror, var inte rädd. Kom. Det krävs ju glädjer, känner jag direkt. Så. Ja. Nu är det så. Nu tror jag att det kommer... Jag känner att det är magic hands här. Så vi... Nu. Med, så, jag vet inte om jag sa det, eller medan vi håller på så kan ni ju fortsätta testa och swisha. Om det inte kommer fram, försök igen, försök igen. Ni kommer att komma fram, alla kommer få swisha. Lugn och ro. Lugn och ro. Ska vi börja lite lättare? Nej, men vänta lite här nu. Vill du börja lite lugn och ro, säger du? Nej, men bara, vi kan köra första låten, den kan ju gå liksom. Ja, men kör, kör. Börja. Så, då har vi, mina damer och herrar, Chris Sirius. Enheten är omstartad, absolut. Ja, där kan du använda mycket snabbt. Jag vet inte, ovant. Jag är ju såhär, ovant också.
Det är helt otroligt. Why so serious, boy? Ja, vi får helt enkelt köra med... Så vi ser Chris huvud. Vet du vad vi gör? Stäng av den där. Gör så. Vi får köra så här en liten stund. Åh, Dragan! We miss you, man. Dragan Gadji. Så, nu kommer jag och drar upp skärmen här lite, så att vi får se. Ja, det får bli så där en stund. Så, nu kommer jag att försvinna en liten stund. Så börja inte gråta, för att I'll be back, believe me.
Question everything. Question everything. Take what you can. You can keep on watching. Question.